Och han heter Fabian Fagerberg. Han ska sjunga Thank You For The Music av ABBA. Han är 20 år och han pluggar på estetiskt program. Och han tycker om att sjunga i mikrofon. Så det passar ju väldigt bra att han har fått komma hit idag. Mina damer och herrar, Fabian Fagerberg med Thank You For The Music! I'm nothing special, in fact, unavailable. If I tell a joke, you'd be on the early before. The lie of a timeline, you're round the thing. Cause everyone is when I start to sing. I'm somebody from proud. All I want is to sing in a villa. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy that you made. We can live in a villa. I ask you honestly, when can I be away? Without the song, oh, that's what I wish. So lucky, I am the girl with golden hair. I wanna see you in the night to everybody. What a joy, what a life, what a chance. Är du beredd? Ja, Fabian. Det är Magnus här i juryn. Ja, man sitter ändå där. Här rakt ner här. Du, alltså, lite grann åt ja, blir det ditt med sig. Hej, här är jag. Tjena. Du, jag måste säga så här. Jag tycker det är jätteviktigt att en artist förmedlar även med sitt kroppsspråk där man sjunger. Och det gjorde du helt fantastiskt. Jag blir lycklig när jag ser dig.
Och det här mikrofonstativet som du arbetar med, vet du, det är ju bara sån världsklass. Så att jag tar med mig lite grann av det där som du gjorde nu och hoppas att jag kan använda lite själv när jag står på scenen. Det var riktigt bra. Och sen måste jag säga också att din röst är ju helt otrolig. Vad högt upp du går och vilken fin pitch du har där uppe. Det är ju helt otroligt bra. Jättebra, Fabian. Grymt. Kul, Fabian.